Den här videon är sponsrad av NordVPN. Mer om det senare. Hej och välkomna till första intrycket. Och vet ni vad vi ska göra idag? Vi ska kolla på mer Västra gymnasiet. Ja då. Eller förlåt, Värsta gymnasiet. Värsta gymnasiet. Vi var inte superimponerade av de första två avsnitten. Nej. Något säger mig att vi inte kommer vara så imponerade av resten heller. Men, du tror inte det? Nej, jag tror inte det. Jag tror att det kommer växa mycket nu i andra akten. Alltså. Jag känner det på mig. Mm. Karaktärerna är etablerade. Vi vet vad konflikten är. Någon har en mobil med en film. Just det. Mm. Det är jättespännande. Det är allt jag, faktiskt. Ja, det är allt jag kommer ihåg av konflikten. I alla fall två kärlekspar på gång liksom. Yeah. Och de kommer börja bråka snart. Det just vet det, just det. Så att Så mycket spännande. Mycket detta. Spännande på gång. Avsnitt 3, ditt omdöme suger. Sist skaparen av serien. Ja. Skulle aldrig gjort den här serien alltså. Nej, vänta lite. Hör de videon på dig? Så den också, skickade den till alla kända. Precis. Det var skitbra faktiskt. Riktigt grym. Många tusentals likes på TikTok alltså. Mm. Vad har du emot mig? Alltså vad har jag gjort? Det här är en bra fråga. Jag fattar verkligen inte varför ingen gillar henne. Det måste ju vara någonting i klassen. Det är något hon har gjort. Det är något mord eller någonting hon har begått liksom. Ja, hon heter bara M också. Men det är hon som heter Emilia. Hon har bytt namn, Felix. Inte bara säga fel namn nu. The artist formerly known as Emilia. Först var du helt säker på att Malle hade filmen. Och nu så är du helt säker på att Linus har den. Du får fan ta och fixa skiten. Liksom, hur många avsnitt kan de dra ut på detta? Men jag tror detta är konflikten för hela säsongen. Jag tror det. Alltså det känns ju så. Och sen så är det deras jävla middagsbjudning. Bara Bruno ska komma och så ska de välja oss. Ska de välja en av oss och ska vi paxa en av dem. Alltså vi måste marknadsföra den här festen. Ja, det finns ju ett litet problem och det är att hittills är det bara killarna som är med på detta. Precis, det är... Och en tjej. Yeah. Det är det jag också tänker skulle hända i verkligheten. Ja, så att än så länge är det möjligt. Realistiskt. Liksom. Mm. Jag tror inte det är särskilt många tjejer som skulle bli intresserade av den festen de pitchade. Kanske typ en och annan, men det är nog inte så många. Som men en bara... del hade nog. Och vissa hade hängt med bara för att måste se vad som det här går. Eller så är det bara typ att någon är intresserad av någon och så bara, åh, på den här tillställningen kanske man kan få till någonting. Och så blir det någonting ändå, även om grundidén är detta. Yeah. Liksom. Alla kommer vara där. Ja, Linus, Malle, Noah, Kobe, Elias och några till. Och inga tjejer. Överhuvudtaget. Årets största korvfest ska vi ha. Alltså. Exakt. Det kommer finnas champagne också. Mm-hmm. Du känns som en som bara dricker champagne. Alltså. Du är alldeles för rik för den här skolan egentligen. Men kul att du är här. Ta en selfie och skicka till mig. Alltså, verkligen bra. Vad var det? Själva bilden de fick. Det var de typ så kollar upp så. Mm, precis. Men det var det hon gjorde. Hon skulle ta en bild till festen. Ja, yeah, för de ska ju ha typ så. Yeah. The roster liksom. Mm, så. Vilka är det som kommer? Vem ska vi ta? Jag trodde först bara att jag passar på att ta en selfie. Nej, nej, nej. Det var mitt till, under samtalet. Det var ett inträde. Ja. Men vänta lite nu. Här har hon bara den vita... Ja, vad man säger. Det var ju inte samma bakgrund ens. Nej, eller hur? För här har hon ju det här på sig. För där har hon en kavaj på sig. Ja, ja. Kavajen på sig. Kan ju vara att hon blir inte nöjd med den. Vilken annan. Alltså vilka jävla plebs ungarna i den här serien är som använder internet utan en VPN. Jag ger det 5 minuter innan Lillmalla har hackat allas telefoner och snott deras privata filmer. Något som hade kunnat hindras av dagens sponsor NordVPN. NordVPN är en tjänst som skyddar dig när du surfar på internet, oavsett om du är på din telefon, PC eller gammel moster Lilians vevtelefon. Okej, kanske inte den där sista, men ni fattar, det funkar på allt möjligt. Den gör det genom att kryptera all information som du skickar och tar emot. På så sätt håller du dina lösenord, kortuppgifter och andra känsliga uppgifter borta från hackers som Lillmalle. Just nu får du dessutom 4 månader gratis när du skaffar en 2-årsprenumeration med vår kod. Länk finns i beskrivningen. NordVPN kommer dessutom med en ny tjänst som kallas Threat Protection. Det funkar lite som ett antivirus och skyddar dig mot malware om du råkar klicka på någon suspekt länk. Och det blockar pop-up-videor och andra fönster som kan innehålla skadliga filer. Threat Protection ingår i desktop-versionen av NordVPN. Så tycker du att det låter användbart, gå in på nordvpn.com/montefianton och använd koden Montefianton. Är du inte nöjd kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Men nu, tillbaka till Västra gymnasiet. Vet du vem som har sagt ja till, eller? Men de inser själva nu bara att alltså, ingen kommer att gå med för det. Vet hon ens vad hon har sagt ja till? Precis, det är skitdumt det här. Alltså. Ja. Det är ju det, har man fått en va? Mm. Så kan man börja bara, ah, men Emilia kommer ju. Och ja. Så, alla verkar hata Emilia.
Ja. Så det är ju... Hade hon fortfarande varit populär hade det kanske funkat, men nu tvek. Mm. Vi ska absolut inte på den festen. Ska du dit eller? Nej. Det var exakt det jag visste skulle fucking hända. Ja. Men de som var bästa vänner för... Det ska vara något sorgligt, tror jag, detta här. Ja, det är det sagt. Något sorgligt är det. Alltså, jag ser inte det gråta, bara, så jag fattar inte det. Kanske bäst man gör det, även om man inte vet vad man gråter över. Alltså. Eller så är det bara att hon var populärast där, hon kom in på det skolan hon ville gå. Och så nu har det gått åt helvete. Och så passar hon inte in på det nya stället med alla plebsen, liksom. Det kan vara något sånt. Ingen vill komma på ett jävla manskrismiddag. Nej, jag tycker att killarna ska ha festen ändå. Mm. Bara brosen. Precis. Alla snackar liksom om att det är på gymnasiet allt händer. I livet, eller vadå? Yeah. Absolut, jag kanske inte alltid har varit så världens snällaste liksom. Mm. Jag kanske mobbat ihjäl folk och så, men det är synd om mig. De sa att hon dök upp en månad efter alla andra. Så hade de insparksfesten en månad efter de började, i så fall. Kanske. Det måste de ha gjort, för det hände ju nyss. Liksom. Yeah, yeah. Universitetet så är det ofta liksom innan man ens börjar plugga. Jo, jo. Så här veckan innan studierna börjar. Så att liksom mobbing-hierarkin hinner... Mm, och liksom. Så alla vet liksom vilka är... Vilka ska vi sparka på? Och sånt här, liksom. Mm. Jag måste bara säga att den här vinkeln är fantastisk. Där man ser liksom, den här... Den där, ja. VVS-anordningen här, ja. Alltså det är ju någon VVS-are som har typ så, ja. Den ska synas. Den känns alldeles för välstädad för att vara liksom en skola. Liksom. Yeah, både mycket mer damm och skit här. Liksom. De har ju städat den till den här scenen. Liksom. Jo, men det har de, absolut. Det var typ helt svart innan de började. De bara, det får nog... Ja, det är på knulltoan, just det. Ja, ja, okej. Man ser att det är så lång kö. Jag vet exakt vad det är du vill åt. Det är den eller hur? Alltså han... Gick inte på den lätta, alltså. Plocka det du vill ha. Nej, men what the fuck. Vänta, han var också med i klassen. Var han det? Ja, ja, ja. Det är bara det att han har fått sån sinnessjuk jawline nu, alltså. Oskuld presumption. Mm-hmm. De har ändå delat upp det i två ord där. Ja, de missar ju ett S. Skrev fel. De fick rätta det sen i själva titeln. På. Jag vet att du är korkad, men är du och ditt gäng så jävla efterblivna? Du vet ju att jag är mitt under utredning, eller? Så vad är det för jävla middag ni ska ha? Är du helt jävla dum i huvudet? Och han ska spela sån hård snubbe. Idrottslärare. Känns väldigt idrottslärare. Men han sa det med att han var mitt under utredning som att det har hänt innan. Nu är jag mitt under utredning nu, så nu kan inte ha någon fest. Nej, men så... vänta tills det blåst över. Precis. Sen... Du måste ställa in här med dagen. Va? Oh, fuck vad tråkigt. Ja, fuck vad tråkigt. Fuck vad du inte brydde dig egentligen. Ja. All den skiten ni höll på med. Behövde min bror ta skit för? Ja, det var ju han som köpte ut till er antagligen. Men det här är ju typ så treorna på gymnasiet liksom. Du snackar liksom precis som att det är jag som har drogat dem. Ja. Alltså, det var ju jag som drogade dem. Men... Ja. Och vad vill du? Jag saknar när han räknade upp periodiska. Precis. Jag har inte tid med dig. Jo, det tror jag visst att du har. Mm. Jag måste pissa. Oj, oj, oj. Så jävla typ så... Alfa-hanen. Ja, ja. Jag måste pissa. Till på brödrarna. Ska få en pissa. Om du raderar en film som din brorsa har på mig så kan jag vittna. Jag kan säga att du absolut inte hade någonting med alkoholen på festen. Fast om man säger bara det så hjälper du inte det. Utan du måste ju ha bevis för att någon annan gjorde det. Så någon måste kastas under bussen liksom. Precis. Oskuldspresumtionen. Det är det som ger en misstänkta för brott rätt att anses som oskyldig. Tills att motsatsen bevisats. Jag vet inte vet den här 16-åringen varför. Ja. Ja, det är klart. Det ska vara så hon kan läxa upp honom. Ja, ja. Ja, ja, det är därför hon vet. Hon vill prata med dig. Det var ett kort samtal. Verkligen. Var det dig, Alex? Nej. Bra. Precis. Du klarar det. Ja. Och vad fan har du tänkt göra med videon? Ha? Mot en tjej som är helt jävla ny på skolan också. Är du helt jävla dum i huvudet? Han får bara skit. Alltså. Ja, verkligen. Alltså, du fattar inte hur pinsamt det är att vara släkt med dig. Alltså. Alltså, jag gillar att han verkligen går in för att spela den här rövåret ändå. Alltså. Men vänta lite nu. Varför höll han upp båda telefonerna så tydligt? För jag tänker att det är att bara, men jag skickar den till mig så att jag har den här filmen i fall. Liksom. Det är exakt det han gjorde, tror jag. Men han gör det så mitt framför ögonen på alla. Jag gör ingenting suspekt nu bara. Nej, det är inte så lång bluetooth connection på iPhone och så håller de nära. Ja. Det var den jävla Alba-videon. Så vad fan skulle du göra med den videon? Det var bara hans fab-folder liksom. Ja. Precis. Helt normalt bara. Precis. Va? Bara, hon står och röker och det är det liksom. Precis. Det räckte för mig. Ja. Det kanske blir värt pengar ändå. Skulle den videon bli värt pengar? Hon kanske blir så här politiker ändå.
Har jag det här utpressningsmaterialet? My god. Detta är verkligen typ så skam använder detta så jävla mycket. Jaha. Typ sådana slow motion grejer. Mm. Alltså typ såhär, två hade bråkat och sen så går de i korridoren och typ kollar på varandra och bara typ så. Kan du vara inspirerad av det? Kan vara inspirerad av det? Allt det här är så här skam spin-offs egentligen från grunden. Det var ju rätt så länge sedan skam kom ut nu. Mm. Men det är så många av de här serierna som fortfarande är liksom inspirerade av det formatet typ liksom. Det var så jävla bra. Alltså det var faktiskt inte dåligt. Det var det inte. Jag såg typ alla avsnitt av det. Det är liksom inte världsomvälvande. Nej. Liksom. Men du förstår inte, Felix. Det här är ju liksom SVT:s egna Marvel-serie. Det tar aldrig slut. Nej, de bara kör på med nya och nya och nya. Ja. Och vi är lika glada varje gång de släpper ett nytt avsnitt. Mm. Väldigt glada. Väldigt glada är vi. Det här var fantastiskt bra, måste jag säga. Mm. Där har ni gjort ett bra jobb, SVT. Tummen upp. Ja. Kul att ni håller på. Verkligen. Ja, det var allt för idag. Ses i nästa gång. Då kollar vi säkert på mer av den här skiten. Hej då! Hej då!